Lingnoi Promotions presenterar Muay Thai For Life 1.0. Den 31 oktober i Partille Arena, Göteborg. Vi bjuder på en maxad fightinggala med fighters som Jonathan Larsson och Uma Galli som möter ONE-FC-veteranen Anneline Hogstad. I kvällens huvudmatch har vi ingen mindre än Nicholas Bryan som kommer att fightas för VMCs professionella Europabälte. Upplev årets fightinggala på plats och köp era biljetter från Tickster.com.